Elitserien är snart 10 matcher gammal och då börjar vi närma oss den där gränsen när många säger att serien sätter sig. Rögle är nykomling och har haft en tuff start på serien och Dan Tangnes är ny som elitserietränare. Vi har bjudit hit honom för att höra hur han tycker att det har varit så här långt och om det kanske rent av har varit tuffare än väntat. Dan, välkommen hit. Tack för det. Hur tycker du att det har varit? Ungefär som väntat, får jag väl ändå säga. Vi visste att det skulle bli tufft och vi visste att vi skulle få kriga för varenda poäng. Jag tycker att stundtals har det varit som vi har förväntat oss. Stundtals har vi kanske varit lite för naiva och släppt till lite för mycket ytor och enkla lägen bakåt. Men överlag så ungefär som förväntat. Och du själv då som tränare som är ny i elitserien, hur är det någon skillnad att vara tränare i en serie högre upp? Rent hockeymässigt, ingen större skillnad. Stora skillnaden är pressen utifrån. Media, bevakningen är större. Tonen är lite råare. Och man märker både att det var ju det första man fick uppleva som elitserietränare. Det var ju oddsen på vem som skulle få sparken först. Och nu efter 2 omgångar så hade serien satt sig. Efter 4 omgångar så hade serien satt sig. Och nu efter 7 omgångar då är serien avgjord. Så att, och nu säger jag att det snart sätter sig efter 10 ja, matcher. Så att man får liksom inte bli för påverkad av vad som händer runt omkring oss. Utan vi som jobbar kring laget och framförallt killarna själva, vi får se till att vi lyssna på och tar influenser av dem som har någonting att påverka vår prestation. Och det är oftast de 30 individerna som befinner sig i omklädningsrummet varje dag. Och det andra måste man låta vara och låta sig bli ganska lite påverkad av det. Daniel, varför är vi så, vi journalister, att vi dömer direkt? Nu är det så här, fast det bara är inledningen av serien. Jo, men det, är det, vi så tunnelseende och kortsiktiga? Det blev väl så. Det är mycket på spel och folk i allmänhet har ju kanske inte samma säsongsstrategi som Dan och de har som sitter i det. Det blir ju varje match blir ju kanske lite större för folk i allmänhet än för folk i laget, inbillar man sig kanske ibland. Ja, och nu har du ju fått tillbaka en av backarna, spelat ett par matcher nu, Martin Sterback. Mm. Vad betyder det? Betyder att vi har konkurrens på backsidan. Betyder att vi får in en erfaren kille, en storväxt kille med bra räckvidd och ett bra fysiskt spel. Sen är det han har bara spelat 2 matcher, så att vi får avvakta lite med att bedöma honom på gott och ont. Men framförallt är det skönt att vi har 7 bra backar tillgängliga och att vi har en konkurrens på backsidan. Och nu ska ni få träffa just Martin Sterback. Since I had a friend's offer, we made a deal. I was glad to be here. I knew the people. I know that everything works here really, really good. And of course, the atmosphere in the games is unbelievable. So I like it here very much. How do you feel now then? Because you were injured and you missed the first game. I'm fully recovered, so everything's fine. And I was working out during those days I was injured, so I kept myself in shape, and now I can fully play. You were here the season 2008-09, and then you left, and now you're back. If you compare the team then and now, is it a big difference? From that team, just a few guys are playing on this team, so of course it's different a little bit, but I think this team is much younger and skillful. It's hard to compare because we just played a few games and we just had the start of the season. And how much better are you, like a hockey player now, if you compare with 3 or 4 years ago? You know, every player has learned from every season a little bit, so I'm more experienced and now I know what I can expect from this league, because when I came here first time, everything was totally new for me, but now I was always very prepared. Dan, om man tittar på prestationen helhetsmässigt då, alla spelare, så finns det mycket mer att hämta av många. Är det inte så? Jag tror att för att vi ska bli framgångsrika i
i elitserien så måste vi få enheten att fungera. Vi måste få gruppen att fungera. Och därav kommer också individen höja sig. Jag tror inte att vi kommer att se Kristoffer Liljevall eller Ted Brithén dominera på det sättet de gjorde i Allsvenskan. Eller spelade spelet de gjorde i Allsvenskan. Spelet är mycket mer tillknäppt, mycket mer riskminimerande. Och du får inte de ytorna du får. Därav kommer karaktären på matcherna i elitserien ser helt annorlunda ut, och det har vi märkt här än så länge också, än vad det gjorde i fjol. Och därav tror jag förväntningarna på att de spelarna som är kanske mer kreativa, som det är ett annat exempel, de kommer inte få de möjligheterna till att spela ut hela registret som de fick i Allsvenskan. Och det kommer ta lite tid, och det tar lite tid för de killarna att vänja sig och anpassa sig till det spelet också. Här har vi det inifrån sett, så får man ha en lite längre kanske process och ha lite mer tålamod, och så kommer vi. Varför gör inte Ted mer? Varför gör inte Liljevall mer? Varför gör inte den mer? Varför gör inte den mer? Vad säger du? Vad ska vi utifrån sett? Hur ska vi förhålla oss till det? Nej, men jag tyckte man såg när Rögle mötte HV här, när man fick verkligen en reality check på vilken nivåhöjning det är. Alltså. Och vilken resa en del spelare har innan de är på plats och liksom kan verkligen göra avtryck kväll efter kväll i den här ligan. Så det måste ju nog alla fatta, att de har en inkörningsperiod. Kan man redan nu se att ligan har en tendens till att dela upp sig i två läger? Jag tänker Växjö, HV. Jag vet inte, men jag tycker man kan se att det är en oerhörd skillnad på bästa och sämre lagen, så här långt i alla fall. Alltså, vi satt och kollade förra veckan, Timrå var här en kväll och sen kom HV, och det kändes ju som lag från olika planeter. Mm. Och där måste vi runda av här i del 1, men vi fortsätter på nätet, och välkommen dit. Vi säger hej härifrån.